Nu, det var riktigt skitbra var det. Ska du röra dig fram och tillbaka liksom, eller ska du... Alltså jag kan inte sitta still, så jag kommer nog röra mig fram och tillbaka. Så då måste jag flytta stolarna lite till då, om man... Jag vill ha en sån hoodie också. De är typ, det finns en dubbel XL. Ja. Det är jättestort alltså. Ja. Så, nu är vi redo. Känner du dig redo, Johan? Tumme upp. Det blir svårt om vi ska köra en intervju och du ska vara tyst. Så. Vad fan, har vi börjat nu eller? Nu har vi börjat. Aha, hej Johan. Du kan klippa och sånt va? Ja. Ja. Jag har program till det. Jag ser mycket. Men inte den. Johan Jönsson, head coach J20. Hej. Tja. Hur är läget? Jo, det är bra. Du själv då? Ja, jag får aldrig den frågan. Det är ganska bra faktiskt. Aha. Kul att någon uppmärksammar mig också. På lördag drar ni igång med en historisk match mot Örebro. Berätta lite om den. Men framförallt ska det bli väldigt kul och äntligen få köra igång. Alltså det har varit en väldigt lång försäsong och träningsmatcher med det ena med det tredje. Men det känns ändå som både vi ledare och spelare har väntat på att det helt enkelt ska dra igång. Så det ska bli väldigt spännande att köra igång. Och varför den är historisk då? Det är ju för att vi för första gången i klubbens historia spelar i högsta serien. Ja, just det. Historiskt för att det är första matchen i landets högsta juniorserie. Hur kommer det gå? Nej, men framförallt så tror jag dels vi som lag behöver växa in i det först. Alltså för många är det ju första gången man är uppe på den här nivån. Vi har väl kanske inte jättebra erfarenhet, eller rättare sagt jättemycket erfarenhet från spelare som har spelat superligt. Vi har väl kanske en 3-4 stycken som har varit där, och för många så är det här relativt nytt. Så jag tror vi som lag, men även som förening, behöver växa in i det här innan vi blir helt bekväma hur det ser ut, hur det funkar och hur det läser, hur spelet ser ut och så vidare. Så jag tror vi behöver växa in bara helt enkelt. Så jag tror vi kommer bli bättre och bättre ju längre säsongen kommer gå här. En del nya killar in och sådär, men de tog vi upp innan sommaren, men hur skulle du beskriva att gänget är nu när ni har fått tid tillsammans så att säga? Gänget, ja, jag skulle säga att det är en blandning. Kanske svårt att säga att de är rutinerade, de är så pass unga. Men jag tycker ändå de vi har fått utifrån är ändå pass rutinerade, så vi kan få erfarenhet av superelit från tre av killarna i alla fall. Och sen har vi några nya killar, yngre killar som har gjort det väldigt bra på J18 elitnivå, men också en ny grej för dem också ju. Och växa in i det här med superlit och så vidare. Så det känns spännande på förhand, gör det verkligen. Att vi får ett lag i högsta serien, det innebär ju också att steget till A-lag blir lite mindre, vilket vi har fått se här nu under försäsongen. Några av dina killar har fått testa spel med A-laget. Vad är dina tankar i din roll som tränare där? Men det är väl jättekul att A-laget vill testa på junior också. Det visar ju att vägen upp till A-laget är öppen här också. Och att vi som föreningen ville på att satsa på våra juniorer också. Så det känns bara positivt att det går att ta den vägen upp till SHL här också. Gör det. Så det är jättekul att framförallt som just nu Albin och Surek har fått chansen uppe och spela med A-laget någon träningsmatch. Hur har de skött sig där för de som inte har kollat allt? Nej, men jag tycker det har gått bra för dem, tycker jag. Albin hade ju spelade mot HV borta och Surek var ju med senast mot Örebro. Jag tycker de skötte sig jättebra, tyckte jag. Om vi ska gå in lite på försäsongen, hur den har varit liksom med matcher och träning. Så, det här kommer ju ta... Ja, förlåt Gustav. Nej, det är inte ditt fel, det är Petras fel. Ja. Vi var inne lite på försäsongen. Har ni följt samma som A-laget, eller är det någon skillnad på hur ni sköter en liksom upptrappning mot serien? Nej, men vi liksom överlag så försöker vi väl följa samma röda tråd i spelet i alla fall. Så vi har ju mestadels, eller nästan endast bara fokuserat på vårt spel under den här försäsongen, även träningsmatchen, att vi ska nöta på de sakerna som IK Oskarshamn står för rent spelmässigt. Så det är egentligen det vi har fokuserat på hela försäsongen. Spela vårt spel.
lite nyfiken på hur, i och med att vi har tre lag nu som är ganska nära varandra, alltså då menar jag rent fysiskt, men skilda åldersmässigt sådär. Men hur går samarbetet mellan de tre högsta lagen så att säga? Nej, men det är, vi sitter ju i samma korridor, gör vi ju. Så det tycker vi samarbetet är väldigt bra. Alltså det är väl inget problem att springa runt till A-lagstränarna och få hjälp på saker. Och de kommer ner och kollar våra matcher och kollar koll på träningarna och liksom det går för våra spelare. Och likadant vi ner till J18, att vi har koll på dem. Och jag och Viktor Sten och J18-tränaren, vi sitter ju i samma rum dagligen. Så vi snackar ju hela tiden om hur läget ser ut i båda lagen. Så det samarbetet tycker jag funkar riktigt bra. Och om vi ska avsluta den här intervjun, hur går det på lördag? Nej, men vi ska väl sikta på att absolut göra vårt bästa. Ska vi väl. Det kommer säkert vara, det är premiär, så det kommer säkert vara en och annan nerv, tror jag nog. Så det kommer, vi ska bara ut och kriga. Så gör vi helt enkelt, så får vi se vad det tar oss. Bra. Har jag glömt fråga något? Nej. Är vi nöjda där? Ja. Bra. Tack så mycket, Johan. Ja, tack själv. Ja, ska vi börja om eller? Nej, vi kan köra vidare. Ja, ska du sitta där? Vad fan? Jag trodde ni umgick sådär. Kör ni. Okej. Okay.